Varje dag hör vi om säkerhetsbrister i IT-system. Något som blivit det nya normala tyvärr. Och vi måste alla göra mer och bättre. Cybersäkerhet måste byggas kring människor och processer och teknik. Och vi på Checkpoint kan hjälpa till med teknik. Avancerad teknik som kan skydda organisationer och minska risken för skador. Allt måste skyddas idag, från mobila enheter till molntjänster. Och vi gör detta genom en holistisk arkitektur som bidrar till skydd mot det kända och det okända i ett digitalt landskap som ständigt förändras. Och vi gör det möjligt att minska komplexitet och kostnad och skapa synlighet i ditt digitala cyberförsvar. Vi lär dig gärna mer om hur Checkpoint kan hjälpa dig och din organisation med säkerhet som idag är en förutsättning för lönsamhet och tillväxt.